börjar du? Nej. Jo, börjar du? Nej. Varför inte? Nej. Jo. Det är du. Okej. Hej och välkomna tillbaka till oss. Till, ja, jag vet aldrig vad jag ska säga. Men hej och välkomna tillbaka till hem till oss. Nu sitter vi här hemma igen. Annie och Andreas. Andreas. Ja. Idag, mina vänner, har vi, eller ja, ni ser framför oss. Vi har varit och handlat på Mr. Cake, helt enkelt. Mm. Vi har handlat bullar på Mr. Cake. Alla deras olika typer av bullar som vi ska testa och ranka här idag. Har du testat alla dessa innan? Nej, jag har testat två kanske. Ja, jag typ också. Nej, jag har nog bara testat en av dessa och det var typ så här 2 år sedan. Mm. Så jag kommer inte... Man kan säga att jag är grön på dem. Vi börjar med kanelbulle. Mm. En enkel, simpel. Kanel. Och den heter kanelbulle. Om man går till då, helt enkelt. Ja. Ja. Vilken vill du ha? Okej. Okay. Lyfta kanelbulle. Mm. Skål. Mm, alltså den god kanelbulle. Smakar inte så mycket kanel. Jo. Men nu kommer det smak. Jo. Det smakar... Jag gillar att den inte är så tjock. Faktiskt. Mm. Ja. Okej, nu kör vi av... Du vet, kör av 10 poäng istället, för det var väldigt, det blev väldigt mycket svårare att ta upp till 5. Det blev mycket svårare. Dålig idé var det. Jag, för en kanelbulle. Jag har ju sänkt min bulle. Ja. Okej, okay. Kommentera. Tror du att Andreas kommer detta vara slut ikväll? Skriv. Vi vet inte. Vad rankar du? Jag tycker det var en bra kanelbulle. En bra kanelbulle. Ja, jag vill inte ha så mycket mer deg typ. Nej, men jag hade velat ha lite mer kanelsmak. Den får en 7. Mm. Den, den är ändå god, mjuk. Konsistensen var bra. Ja. En 7, det känns det känns rimligt. Då tycker jag vi hugger på kardemummabullen. Mm. Eller? Mm. För den är ändå ganska... Den ser ut så. Mm. Kardemumma. Trevlig. Kardemumma tycker jag är väldigt gott. Mm, du gillar verkligen kardemumma. Ja, men det gör jag va. Mm. Varsågod. Ja. Mm. Ja, inuti, det är bara liksom vanlig... Bröd. Bulle. Ja, man vill ju lite i mitten kanske. Mm. Okej. Okay. Mm. Det var ju mer smak idag. Ja. Ja, den här får nog en... Ja, men den är bra. Det är också en bra. Och sen att testa en bit till. Men det är... Mm. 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 Nej, det är fortfarande bara en vanlig bulle i hjärtan. Ja, men det är... Det är en väldigt god kardemummabulle. Vad är den saknad? Nej, men jag vet inte, men en vanlig bulle för mig kan inte få en 10. Nej, en 8 och en 0. En 8. Skulle jag vilja säga. Mm. Mm. En 8. För... Och den heter också... Kardemummabulle. Mm. Jag vill nog kanske ta den. För jag tycker inte sådana brukar vara så goda. Den kan jag ta. Mm. Okej. Nu hoppar vi på solbullen. Shit. Den är så tung. Ja, alltså den ser att den håller på. Och, alltså krämen kommer falla ut här snart om inte jag stoppar. Jag måste hålla för att annars så kommer... Okej, solbulle. Där, ni ser, kolla här nu. Där, jag håller på att åka ut. Okej. Okay. Ja, alltså det är bara man kan klämma. Jag brukar tycka att det är typ för mycket. Mm. Sådana bullar. Yeah. De är, alltså alla dessa är ju stora. Ni såg hur stor den var ändå. Det är ju en challenge att inte slicka sig runt munnen när man äter en sån här. Ja, men det känns som att nu kommer hälften till att ramla ut. Jag kan inte, får jag ta så. Oj. Oj. Alltså... Okej. Nu har ramlat helt. Jag måste inte slicka sig runt munnen. Innan du har svalt. Alltså, gojs. Ja, det är bara. Ja, det är bara jag. Mm. Mm, skål då. Okej, skål. Mm.
helvete, du tyckte mig. Det gjorde jag nog med. Ja, nu blev vi båda. Alltså det är gott, men då köper jag hellre en kanelbulle. Mm. Men... Fast sådana här har man ju ätit på kaféer. Ja, och jag tycker att det som är grejen med dem, man. En grej. Där. Oj. Alltså en grej till att jag inte är överförtjust i dem. Det är att jag tycker att degen är aldrig 100% färdig i mitten. Nej, den är. Det är alltid man känner, alltså riktigt bulldegsmak. Ja. Alltid på sådana här bullar. Mm, och det är inte för att det är liksom en dålig bulle eller någonting, utan det är för att den liksom, med vaniljgrejen så blir den aldrig... Helt färdig? Nej. Ja, jag menar alltså den, inte min typ av bulle, men... En femma, alltså den är ju helt okej. Fem och en halva då, för att... En femma, sex. Femma, okej, okay, femma. Ja. Jag ska inte vara för generös. Nej. En femma. Vad är det den heter? Slickelick. Slickelick. Solick. Sugarlick. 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 Ska vi testa sugarlicken här då? Den är massa smörgård i sidan. Den här får vi ju inte slicka oss nu. Ja, den här är så stor också. Den som slickar sig runt munnen för 20 användningar. Ja. På en arm. På en? Mm. Ja. Ja, jag tyckte den var lite saklig. Alltså titta, den är så stor. Kolla. Den är inte så stor. Här är mitt huvud. Så. It's huge. Den heter Sugarlick då. Det är någon smörsockerbulle. Mm. Okej. Okay. Åh, jävlar. Jag vill inte se hur den här. Man vill ju. Den smakar smör. Den smakar smör. Den här jäklar, alltså det blir så sockrigt. Man vill ju slicka sig i mungipen alltså. Jag ska vi slicka oss då? Jag vet. Ett bete. Okej. Okay. Okay. Alltså den här var godare än solbullen tror jag. Mm. Nu vill jag verkligen lägga mig. Skoj. Nu. Mm. Alltså titta här. Ja men den här. Ja, men, det är verkligen en smörig bulle. En smakig. Jag vet inte någon gång jag har sagt smör nu. Sjukt sockrig. Men den är ganska plain i smaken. Men på ett bra sätt. Mm. Den är ju god. Enkla smaken men väldigt smaken, god. Vad heter de? Kakorna som typ smakar lite smör. Är det smörkaka? Nej. Säkert. Ja men en sån små drömmar. Mm. Lite som en nybakad vaniljdröm. Ja men typ. Alltså den skulle nog få en 7 eller en 8. Vad säger du? Ja men en 7 kanske. En 7. Faktiskt. Jag hade inte köpt den bullen. Nej för den är så stor. Man vill mer ha typ. Jag hade ju köpt den här varje gång. Man kanske mer ha en grön smak på den. Nej. Nej. Jo, en annan. Ja, fast du kommer ju inte ihåg riktigt. Nej. Men jag... Ja. Ja, okej. Nu kommer vi till de lite mer speciella grejerna kanske. Ja. Mm. Jag vill testa rabarber. Rabarber, precis. Det fanns en... Det stod inte med på nätet, så det är för att det är någon sommar special grej. Oj, oj. Ja. Det är som en munk, kan man säga. Med en rabarberkompott och någon... Crunch-grej på. Ska vi se. Hur känns det? Alltså den är så här. Så. Den känns fluffig. Fluffig. Alltså känns på den. Den känns liksom fluffig i... Det ser ut som typ... Delen. Oj. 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 Det är med någon... Det, ja, alltså det känns alltså, som att det är som en rabarber. Ja, typ. Rabarber och vaniljkompott-grej. Så, alltså det är någon... Förr har jag inte gillat rabarber, men jag gjorde en rabarber. Sänk den. Ja. Får du in i den munnen? Nej, det... Vi smakar. Vi går om man vill. Ja, testar du. Okej. Okay. Vi kör. Skål. Skål. Rabarberpaj. Mm. Mm. Det är syrligt, rabarbern. Ja, riktigt crunchigt.
Ja, det här var bra. Ja, vad skönt. Mm. Det var bara nya alltså. Ja. Alltså, rätt då. Rätt då. Nya poäng. Det är det här syrliga som gör det väldigt trevligt också. Men det var ju någon vaniljgojset här. Ja. Syrligt och med vanilj. Det blir som att det är vaniljsåsen också. Ja. Och det är crunchiga på. Ja, men det var riktigt gott. Den var bra. En nya. En nya. Det där också är en ny dag. För den här. Nej, oj. Synd. Vi vill testa Red Velvet. Vi tar Red Velvet. Vi tar Red Velvet. Okej, den här är de ju ganska kända för. Det var det som var lite grejen från början. Deras Red Velvet. Cheesecake. Cheesecake, croissongen. Alltså det har väl varit mycket det som... En storställare. From the beginning, så att säga. Så här, också allting är ju så stort. Om ni ser. Alltså, här är mitt huvud. Och där är den. Allting är så stort. Jag tror det är en typ av lemon curd. Det är väldigt lätt. Ja, ja, ja. Här ska vi. Okej. Där är det ju någon sån här red velvet kräm grej. Jag har ju på den senaste tiden börjat älska croissanger. Vanliga liksom. Ja. Så att Det är ju gott. Okej, skål. Det luktar croissant. Okej, nu vill man ha krämen. Mm, det är bara att äta mitten. Ja, okej. Oj. Mm. Men det är cream cheese. Mm. Ja. Det är... Jag tänkte croissant... Med cream cheese helt enkelt. Ja, den är riktigt god alltså. Mm, den är... Vad får den här då? 10. Är den 10? Ja. Ja, den är sjukt bra. Mm, den är sjukt bra. Jag sänkte min. Ja. Vi kör på croissanten när vi håller på. Ja, vi tar den här. Croissanten. Den också. Alltså den här var typ större. Ja. Än, det här är en croissant som det är typ lite mandelspån på. Och sen skulle det vara färska hallon. Och den är fylld med lite färska saker. Mm. Det här var också någon sommarvariantgrej. Den här är lite tyngre. Känn. Ja, den är tung. Ja. Oj. Oj, oh my God. Det här, ja. Ja, den är fylld med hallon och någon vaniljkring. Tänker jag. Ja, och den luktar lite hallon. Bus. Ja, den luktar hallon. Jävlar, vad är det? Det var jordgubb. Ja, hur? Mm. Hon sa hallon till mig i... Den är svår att tugga för det är stenhårt här uppe, så går den rätt upp i gommen. Men den är så stor också. Kommer det en tår som liksom bara försvinner. Den var ganska tråkig i smaken. Den, alltså jag hade typ... Jag hade hellre ätit en helt vanlig croissant. Ja, den var inte så god alls. Nej. Den, alltså det är inte så att den inte är... Den smakar inte dåligt. Men jag skulle säga 4. Ja. Mm, alltså... En 4, för det här var liksom ingen... Nej. Det var väldigt tråkiga smaker. Alltså en vanlig croissant tycker jag är godare. Nu är det cinnamon då. Inte kanelbulle, utan cinnamon. Där. Det är en kanelbulle med glasyr helt enkelt. Mm. Men ja. Mm. Det är någon cream cheese frosting. Cream cheese gör den ju... Cream cheese gör ju som, det är som pricken över dit. Körsbäret på grädden eller grädden på moset eller något här. Och den får en 9. Jaha, en 8. Ja, men en... För det är inte wow. Ja,
men det är, man får ju lite wow när man 8. Sätter käften i glasyren. Mm. Men ja, alltså det smakar fortfarande i slutändan lika mycket kanelbulle liksom. Ja. Sista. Sist. Men inte minst. Mitt emellan störst. Den här heter typ krämis. Ja. Krämis med sälta. Det där är ju cheesecake, någon som cream det är också cheese. De gillar ju cream cheese på Mr. Cake kan man säga. Ja, ja. Så det här är någon typ av donut-aktigt. Så här har vi den just nu. Där. Och ja, jag tycker att vi delar den direkt. Det finns inte så mycket mer att säga för vi vet inte vad vi ska säga. Nej. Vi vet inte så mycket om den. Oj, den är fylld. Såklart. Med något krämigt. Eftersom det är det här är krämigt. Cream cheese. Oj, jädra. Så. Det är någon röd, någon syltaktig kanske. Och cream cheese. Cream cheese. Det här luktar ju hallon, eller? Jag tycker inte det luktar så mycket. Ja, men här luktar där. Ja, det här är någon hallonfylld grej. Ja, man vill ju bara bita i mitten. Ja. Skål. Skål. Mm. Oj, det försvann ju. Inte min grej. Nej, det är något vaniljfluff. Med hallonsylt och jag tycker nej, jag är inte så mycket för hallonsylt sånt här. Vaniljfluffet. Det här var inte min pizza. Den får också en 4 av mig alltså. Ja, den smakar ju nästan lite som den. Ja, det blir likt solbullen plus hallon. Mm. Men det här var mer fluffigt utan det smakar inte så mycket alls. Det smakar bra. Nej, det smakar inte så mycket faktiskt. Nej. Jag kände direkt hallonsmaken. Mm. Nej. Nej. Jag vill ha den. Den får en 4. Ja, den får likadan. Mm. En 4. Okej, men alltså var Red Velvet croissant var den bäst? Ja, alltså den konsistensen. Det är trevlig alltså. Den är enkel att äta. Mm. Och konsistensen är riktigt, riktigt, riktigt god. Den. Ja, det finns många bra grejer. Ja, sen har du. Men den bästa var, det var Velvet croissant cake. Ät upp den, Max. Mm. Mm. Du tyckte det funkade. Ja. Ja. Men det var trevligt. Mm. Riktig, det är bra grejer. En riktig fika stund, eller hur? Ja. Det känns som att man har gojs i hela tiden. Ja, det är väldigt sockrigt. Jag känner det. Det är varmt här inne. Mm. Ja. Jag börjar få någon socker. Chofräs. Jag börjar bli lite så här ont i huvudet. Men vad ska de inte glömma att göra? Prenumerera kanalerna. Ja. Om ni vill se mer, helt enkelt. Nej. Man kan ju skriva om man vill se något riktigt galet. Mm. Galet. Precis. Ska man se något 30-40 tusen kalorier känns. Ja, det är galet. Mm. Okej, men det var allt för idag. Nu är man varm. Jag är jättevarm. Har du känt att du börjar ringa? Ja, jag gör det en bastu här inne just nu. All right. Tack och hej. Tack. Hejdå.